Franska dokumentärfilmen så handlar det om fiskare som bor i nordöstra Brasilien. Och de lever helt och hållet på sitt fiske. De brukar ingen jord, utan allt vad de har kommer utav fisket alltså. Dagligen så åker de ut i sina bräckliga båtar av balsaträ. De här båtarna kallas för jangadas. Och det är egentligen indianska flottar försedda med segel. Cobra venenosa, que mordeu a minha avó. Mas ela só fica boa se cortar o carimbó. A cobra é venenosa, que mordeu a minha avó. Mas ela só fica boa se cortar o carimbó. Min jangada med segel, som vinden vill föra bort. Längtar du hem till stränderna eller till öppet hav? Vill du försvinna ner i sanden eller ut i havets djup? Canoa Quebrada, som betyder den trasiga kanoten, ligger vid Atlanten i nordöstra Brasilien, där kusten formas av väldiga sanddyner under den glödheta solen. Människorna här brukar inte någon jord, utan har slagit sig ner bland sanddynerna för att bedriva fiske. Med mycket enkla metoder seglar männen sina jangada, det vill säga flottar försedda med segel. Nära havet och uppe på sanddynerna har människorna byggt enkla hus med hjälp av trästockar, pinnar, tegel och murbruk. När kvällen kommer rensar de vuxna fisken som fångats under dagen, eller också lagar de nät och linor. Männen i det lilla samhället är alla fiskare, eller så kallade jangadeiros. Överallt i Latinamerika görs de här enkla instrumenten, los cuatros. Fyra strängar och en oljeburk som klangkropp. Han leker med orden, hittar på och diktar. Hans sånger handlar om kärlek, om havet och om döden.
prevede, o quel mano, per anche un po' chi può aiutare, posso tanto, con il signore, gli altri assenti, posso andare. Non ha mai che fare, fatto il signore, contando quanto vuoi, puoi provare. Tu dovevi tu venga a Lopi, ma è fuori, io non do troppi, dietro, dai, sono andato male. Tidigt varje morgon ger sig båtarna ut till havs. Det var portugisiska nybyggare som införde de trekantiga seglen på indianernas flottar av balsaträ. Fiskarna ska långt ut på havet, ända till sandbankarna vid den så kallade kontinentalsockeln. I de grunda vattnen där är det gott om fisk. Kusten syns inte längre vid horisonten. Och när det plötsligt blir storm är de illa ute i de här bräckliga båtarna. Oftast är det tre män ombord som seglar båten och fiskar tillsammans. Kaptenen håller rodret och skotar seglet, medan mannen i aktern ser till att flotten ligger jämnt i vattnet. Den tredje ser till att seglet är vått för att fånga upp vinden bättre. Det är omöjligt att säga hur männen kan hitta ute till havs bland vågorna som ständigt är i rörelse. Men de utnyttjar skickligt tidvattnet och passadvinden och hittar sandbankarna där fiskstimmen håller till. Nu har de nått fram till fiskeområdet. Seglet ska revas och bommen ska läggas ner och surras fast. De tre fiskarna samarbetar på en 3 kvadratmeter stor yta. Det är inte lätt när båten gungar och kränger hela tiden. Båten har förvandlats till en flotte som driver bland vågorna. Fiskarna dras upp med lina, en efter en. Varje fiskare märker ut sin fångst innan han lägger den i den gemensamma korgen. Mannen som sköter seglet skär av stjärten. Han i aktern gör ett snitt i ryggfenan och fisken som inte märks tillhör kaptenen. När de väl kommer till land känner var och en igen sin fångst. Vissa arter, som den här så kallade havskobran, har mycket farliga tänder. Andra är elektriska eller har giftiga taggar.
Här finns det många tropiska arter, men också fiskar som trivs i kallare vatten. Tonfisk, kattfisk och rocka. Förr fanns det många languster här i området, men de har blivit utfiskade med hjälp av stora och modernt utrustade fiskebåtar. Medan männen är till havs går livet i byn sin gilla gång. De gamla som inte längre orkar med fisket spelar kort redan tidigt på morgonen. De får inte någon folkpension att leva på. Deras söner och döttrar ger dem mat och ser till att de har det bra. Ibland blir de lite osams. A moda, fogão. Rádio Verdes Mares, a música que está na moda. Kvinnorna fraktar bort sanden som blåst hit. Arbetet tar aldrig slut och man för en ständig kamp mot vinden. Barnen går och hämtar sötvatten vid foten av kullen. Man träffar på dem när som helst på dagen i byns gränder, där de bär på tunga vattenfyllda dunkar. Snart får de lära sig att knyta nät och att göra korgar av rotting. Eller till och med att tillverka fiskebåtar, jangadas. Nästan allt arbete i byn tjänar fisket. De gamla kan ta det lugnt. De har slitit hårt på havet i många år. På uppspänd segelduk broderar kvinnorna olika mönster, så kallade labyrinter. Det kan ta 2 eller 3 månader innan en duk är färdig. Tidigare broderade kvinnorna för att få tiden att gå, medan de väntade på att männen skulle komma tillbaka från fisket. Men idag har broderiet blivit ett viktigt bidrag till försörjningen. Dukarna säljs i staden och de pengarna behövs nu när fiskarna inte längre får upp några languster. Det var de som gav en hygglig förtjänst.